Hassan. Hej, mitt namn var Mats Andreasson, jag ringer från Sverige. Hej. Hej, du, min fru och jag, vi var och hade en lillsemester i Oslo förra helgen. Och bodde hos er två nätter. Det var trevligt och vi var belåtna, men det var väl någonting med stämningen mellan oss som inte var den bästa. Och efteråt har vi pratat om det här nu och ja, vi säger att vi kanske inte skulle ha gjort den här resan. Nu undrar jag bara om vi kan stryka ett streck över allt samman, så att säga. Jaha. Finns det en anslagstavla? Ja, det har om du kan sätta upp en lapp kanske att de som Mats Andreasson med sin fru som var här, att de vill bara glömma allt sammans och stryka ett streck över det hela. Okej. Okay. Kan du skriva det? Ja, vilken? Skriv bara på lappen att det stämde inte för oss. Okej, okay. Ja. Så att du bara, att inte någon tar åt sig personligen, för att det var ju ingen som bara ansvar för detta, utan vi hade en liten utvärdering och vi sa att det här kommer de att gå och prata om och på hotellet och personalen, och de säger så här: nej, det där var inte bra, och de kände inte för det kanske. Ja. Nej, jag skriver det att där bodde här den helgen. Ja, det skriver du. Ja. Ja, och så att det som skedde, det skulle bara sätta streck över. Ja, vi drar streck över allsammans. Ja, ja. Från deras sida. Och då, från vår sida, ja. Och vi hoppas på ett sådant bemötande också från er sida. Kan du skriva också? Ja. Mm. Ja, men det sätter den på anslagstavlan. Och så får man, om du kan ha en lista under med att man kan skriva under med sitt namn om man nu har godkänt detta. Jaha. Det kan vara lämpligt kanske. Ja, men det går bra, va? Ja, just det. Och tackar så mycket för detta. Okej. Ja, tack så mycket då. Tack. Ja,